Återhämtning i så tillvida att svensk ekonomi kommer att krympa i år, men den kommer inte, så vitt vi kan se, om vi har rätt i vår prognos, att krympa riktigt lika mycket som vi trodde under sommaren. Återhämtningen pågår, sen kommer vi ha ganska snabb tillväxt några år, om vi nu har rätt. Men det betyder ju inte att svensk ekonomi är liksom tillbaks där vi var innan pandemin började. Så att i grunden så är det så att under den här perioden så är detta en evig kostnad för folkhushållet. Vad ekonomisk politik syftar till i dagsläget är att återföra svensk ekonomi ungefär till den tillväxtbana som vi hade innan. Kronan har rört på sig en del. Tidigare har Riksbanken reagerat ganska kraftigt på kraftiga kronrörelser. Ska vi tolka passiviteten idag som att kronan har blivit lite mindre viktig för Riksbanken? Ja, det är ju så här att vi under långa perioder, nästan alltid i den penningpolitiska rapporten, har sagt att kronan kommer att appreciera. Om den så gör det en gång, då är det inte en stor fråga. Inte i dagsläget. Många undrar om köpen av företagsobligationer verkligen behövs med tanke på att marknaden har återhämtat sig i mångt och mycket. Hur resonerar ni där? Ja, det var så att i slutet på mars, då fattade vi beslut om att köpa företagscertifikat och företagsobligationer. Sen tog det ett tag att hantera en lång rad olika tekniska frågeställningar, för vi har inte varit inne i den marknaden tidigare. Och nu var vi färdiga i förra veckan, och då är det rimligt och viktigt att vi håller det vi lovar. I ett längre tidsperspektiv så är det också så att det är viktigt och betydelsefullt att vi har förmågan att agera på många olika marknader. Och företagsobligationsmarknaden idag i Sverige är så pass stor, och många företag sköter sin finansiering den vägen. Och då är det också viktigt att vi kan och har förmågan och möjligheten att vara på den marknaden. Och det är därför vi har börjat köpa företagsobligationer. Jag funderar ibland på om stöden verkligen behövs nu, eller är det så att man vill öva sig ifall de skulle behövas längre fram? Hur resonerar du på det? Ja, det var ganska uppenbart i våras när till och med en del marknader mer eller mindre stannade av att de här stöden behövdes. Sen har de då hela övningen fungerat i den meningen att räntorna är mycket låg, lägre idag än vad de var, säg, i mars, april. Så att på det sättet har vår balansräkningsexpansion så här långt varit framgångsrik. När sen då ekonomin återhämtar sig så ställs vi naturligtvis då inför frågan och frågeställningen: när ska vi då avveckla allt detta? Men den frågeställningen är inte aktuell för närvarande överhuvudtaget, utan vi har varit väldigt tydliga med att säga att de här olika programmen, de löper till nästa sommar. De kan naturligtvis löpa längre än så om det behövs. Vi har varit angelägna om och tycker att det är viktigt att spänna upp ett slags monetärt skyddsnät, en typ av försäkring, för att se till så att finanssektorn inte har en massa trassel när det ändå finns nog med ekonomiska bekymmer och fortsättningsvis naturligtvis svåra bekymmer på pandemisidan. Kan du berätta lite om hur man resonerat i transparensfrågan kring de här företagsobligationsköpen? Ja, vår ambition är att gradvis öka transparensen. Det här är ju en marknad som inte är så där enormt transparent, och det är en marknad som är då mindre utvecklad än många andra marknader i Sverige, därför att den ligger liksom efter när det gäller marknadsutvecklingen i den svenska finanssektorn. Men vi har inget problem eller bekymmer med att gradvis öka transparensen. Det är egentligen en önskan som vi har, och vi tror också att det vore bra för alla på lite sikt. Hur ser du på risken att vi skapar ett centralbanksberoende på den här marknaden och andra marknader? Ja, det finns naturligtvis alltid där, men givet vår roll i samhällsekonomin, när saker och ting faller isär, då är vi de som ska stå längst sist, och det gör vi. Och då har man att hantera det efter bästa förmåga. Och sen om vi lyckas tillsammans med finanspolitiken att vända den ekonomiska utvecklingen i Sverige, så kommer naturligtvis någon dag i framtiden att finnas en tidpunkt när det är dags att avveckla allt detta. Men det är inte en diskussion och en frågeställning som är meningsfull efter enbart några månader. Om det här går bra så kommer det en dag någon gång längre fram när allt det vi gör för närvarande betraktas som irrelevant och onödigt, och då ska man se på det vi gör och betrakta det som en icke-händelse och säga att nu har vi det här bakom oss. Så ni lyckas när ingen märker vad ni gör alltså?
Ja, det är precis ett sätt att beskriva det. Jag kan bara ge ett annat exempel ifrån då den stora globala finanskrisen. För det var precis så som de olika stöden avvecklades. Det hände ingenting när vi gjorde det. Och ännu längre tillbaka, om vi går till 90-talskrisen och den stora bankkrisen, så är det också så att när de olika bankstödspaketen i den världen under de omständigheterna avvecklades, så hände ingenting överhuvudtaget. Därför att alla var övertygade om att vi hade lagt den episoden bakom oss och svensk ekonomi var tillbaka på en hygglig tillväxtbana. Jag verkligen inte bråka, men vi levde ju med minusräntor under brinnande högkonjunktur ganska länge. Har inte risken för att vi blir fast i kraftigt stimulansberoende ändå ökat? Det är väldigt svårt att uttala sig om det, därför att den stora underliggande frågan här, som inte enbart är en svensk fråga, det är det faktum att realräntorna, räntan minus inflationstakten, har fallit på global nivå de senaste 30 åren. Och det leder då till låga nominella räntor, i vårt fall då nollränta. Och någon gång, och nollränta eller en negativ realränta, för det är det vi har idag, det är inte i ett historiskt perspektiv, och då pratar jag liksom flera hundra år, inte ett normaltillstånd. Så någon gång i framtiden så kommer vi att återgå till positiva realräntor. Men vi kan inte idag svara på frågan i ett konjunkturperspektiv. Hur lång tid kommer det att ta? Tar det 5 år? Tar det 10 år? Tar det 20 år? Utan det beror då på den allmänna ekonomiska utvecklingen. Men det är rimligt att anta att det kommer en dag långt fram i tiden när realräntorna är positiva igen och när då också de nominella räntorna kommer att vara bra mycket högre än i dagsläget. Men ingenting av det är ju någonting som för närvarande syns överhuvudtaget i ett konjunkturperspektiv, givet vår ungefär 3 års tidshorisont. Tack.